Du måste skämta! Hej allihopa och välkomna tillbaka till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Jag ber om ursäkt för att den här kommer lite sent. Men jag har varit iväg och spelat FIFA hela helgen. Jag har spelat kval internationellt och åkte tyvärr ut mot Oscar Viteus i 122 minuten. Han gjorde väldigt, väldigt bra där, ska vi sägas. Men jag spelade det kvalet och spelade Expo-kvalet. Jag gick faktiskt vidare. Så jag kommer synas, eller ni kommer kunna se mig på Friends Arena den 1-2 oktober i fotbollsexpo. Så jag var där på Inferno Online hela helgen i princip. Så jag hade inte haft tid att filma det här tidigare. Oavsett vad, senast så spelade vi karriärläge. Det gick så där. Vi förlorade mot Bayern. Men oavsett vad, vi ska kolla hur det ser ut här i truppen. De är alla väldigt trötta. Hur kollar man tabellen då? Där har vi tabellen. Nej, det där är Svenska Cupen för fan. Men innan vi går in och spelar lite mer så tycker jag ni ska lämna en like på den här videon. Och inte glömma att subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Kan man inte bara skippa förbi det här? Jag vill inte se, Du måste skämta! Det måste gå snabbare att göra det här! Låne bud på Hussein, vad fan vill ni? Han ska spela. Är ni sköna eller? Blockera bud, så. Ja, det var inte svårare än så. Ska de komma in och låna honom med en timme kvar? Är de sköna eller? Och där var transferfönstret stängt. Härligt, underbart, ja. Då ska vi se, träningar, det måste vi ha. Lägg till övning. Elionossi. Ja, men det där kör vi. Och så, Bilal måste ju träna. Träna då! Måste man lägga till massvis med träning på dem för? Bahoui, du har ingen plan. Ylletupa, håll högt tempo, ja men det tycker jag ska göra. Ytterbackarna, tror att ni kommer undan. En övning till. Och Basi, nej han är 33 år. Mushito, du får träna. Så simulera alla, så ja. Ja men kolla så bra det gick. Ja, vi spelar vidare, vi ska ju som sagt vinna Svenska Cupen, vi ska vinna Champions League. Och vi ska vinna allting annat. Vi möter Örebro i cupen här nu. Och de har ju ingen plan. Ser ni, jag vinner med 2-1. Tänk om de har haft en plan. Då hade det varit en jämn match. Förbundskaptenens jobb. För Indien. Är du skön eller? Varför vill du ha mig? Fan är du skön eller? Indien? Du måste skämta. Vi fortsätter simulera framåt, framåt, framåt. Nyman. Månaden spelar. Nu möter vi Djurgården i helvete eller att vi torskar den här. Kolla om vi spelar truppen här. Ja, det ser ju bra ut. Simulera matchen. Kom igen nu. 2-0. Enkelt. Djurgården är sämst. Jajamän. Det är alldeles för enkelt för mig. Så bra tränare. Till och med hela Indien vill ha mig som tränare. Vad fan är det här då? The Champions! De har ingen plan. De måste ju skämta. Då fortsätter vi då. Triple LG. Jäklar i mig vad bra tränare jag är faktiskt. Vi möter alltså Red Bull Leipzig hemma här i Champions League. Och det här är ju perfekt tillfälle att ta de första 3 poängen i gruppspelet. Vad håller de på med? 3-0 torsk. Du måste skämta. Ja, hem till Sverige igen. Vi ska möta BK Röv här i nästa match. Borta mot Häcken. Vi ligger ju 3 i tabellen. Malmö och Hammarby ligger för oss. Och då tänker ni, du måste skämta. Vadå Malmö före? Kom igen då. Vi vill ha 3 poänger. Så kolla där. Där vinner vi 3-1. De slår vi. Men Leipzig kan vi inte slå. Vad fan är det som händer? Vi fortsätter. Jag orkar inte träna. Malmö hemma. Den ska vi fan ha. Malmö hemma ska vi verkligen ha. Och dagens bokstav är S. S. 28 september. 2-2. Du måste skämta. Va? Hur blev det det? Salonen. De har scoutrapport. Får vi titta på den här scoutrapporten nu då? Och du är inte jätteduktig på att scouta. Det kan vi inte säga. Här har vi en 15-åring. Varför håller du gå på och kolla på 15-åringen för? William. Vad ser man potentialen då? Där ser man potentialen. 77-94. Han verkar ju bra. Honom ska vi signa för fan. Bra jobbat. Kontraktera honom. Hur kan han ha 6 i teknik? 6-91. Är det din professionella kontraktera då? Ja, fortsätt scouta. Och han hade också en scoutrapport. Får vi se här då? Karl Mattsson, här är också en bra. Liam Petersson, han var också bra. Oskar Gustafsson. Det är flera av de här som kommer bli riktigt bra ju. Men Liam ska vi ha, honom ska vi kontraktera. Så ja, då var vi klart. Nu köper vi borta mot Benfica. Och det här är ju inte en speciellt lätt match för oss. Men jag tror att vi kan göra det här ändå. Så vi klarar det här, kom igen nu då. 4-1 torsk, vi måste skämta. Och där hade de ett rött kort hela matchen. Förbundskapsrevision i Sverige. Så här snabbt alltså. Vilka tror ni att ni är? Förbundet alltså. Förbundet, de har ju ingen plan. Jag har tränat ett lag i 3 månader och i det plötsligt vill att jag ska ta över er. IK Göteborg här nu då. Borta i Allsvenskan. Där har vi. Nu leder Norrköping, hur fan är det möjligt? De var inte ens med i topp 4 innan. 0-0 mot Göteborg. Vi missar straff också med Seb Larsson för fan. Overkligt. Men vi lägger till en träning till då på Mushito här då. Vänta, man kunde ladda för under... Så ja. Men då så. Fortsätt simulera. Träning för inställningar. Skapa för inställning. Tog dagens bokstav på S där. Då har vi den klar. Gå vidare. Gå vidare med livet. Kan man inte bara köra så att den går automatiskt? Varför liksom behöver man gå in och göra det här? Hemma mot Sundsvall, det är fan 3 poäng. Det är det ändå. 3-0, inga problem. Oh, vad lätt det är att spela. Och vi har Lyon i veckan hemma. Inte hemma kanske. Det är borta mot Lyon. Det är tufft alltså. Shit, borta mot Lyon. Tisdag den 22 oktober. Kom igen nu då, boys! Ta en skrällvinst med maffi.
Yeah. Vi förlorar ju bara. De har ingen plan. Men nu möter vi IFK Norrköping. Den här matchen måste vi verkligen vinna nu. Borta mot Norrköping. Vi kan absolut inte förlora den här matchen. 2-2. Ah, ja, men det är okej. Okay. Ja, men det tar. 2-2 på borta plan så vinner vi på hemmaplan sen. Sista matchen i kuppen här nu mot Helsingborg möter vi faktiskt hemma i Sveriges cup. Inte Svenska cupen utan Sveriges cup. Sen möter vi dem faktiskt i Allsvenskan direkt efter. Kom igen nu. 3-0. Ja. Hej då. Helsingborg. Hej då. Ungdomslandslagets rapport. Flytta upp till A-laget, men det tycker jag. Du är med. Virtanen, så kan man ju inte heta i dagens Sverige för fan. Spelarkänt. Nej, herre, du pratar inte med mig. Vill du prata med mig, då går du igenom min assisterande. En spelare är borta i den här matchen, vem var det då? Virtanen får starta, alltså vad fan är det här? Vi vinner 2-0 ändå. Jävlar vad Virtanen är bra ändå. Möter vi Lyon i veckan. Det här ska vi ändå ha, vi har 0 poäng i Champions League. Men jag tror ändå att vi kan slå Lyon på hemmaplan här nu. Vad fan är det som är problemet då? Är det Goito som är skad? Han har ju ingen plan. Byter automatiskt ut den här spelaren i den här matchen. Vi sätter in Bahoui på topp, ja. Det blir jättebra. 2-0 torsk. Ah, ja. I Allsvenskan så ser det helt okej. Vi ligger tvåa, vi ligger efter IFK Norrköping. Men vi är bäst i stan hittills. Vi får trumma på här. Vi möter Sirius. Are you Sirius? Borta här i Allsvenskan. Kom igen nu då. Här måste vi ha en trepoängare. Det är inga skrällar som sker direkt alltså. 1-2, kolla där ja. Filip Haglund gjorde mål. Det var en jävla skräll. Nytt tränarbetyg. Ja, men kolla, jag är ju 90 i betyg. Är det bra, eller? Reporterna samlas i pressrummet. Jag vill inte ha någon jävla presskonferens. Nej, vi får typ fortfarande inte ens gjort mål i Champions League. Vad är det som händer? Du måste skämta. Men jag vill inte ha Nordirland heller. Jag vill inte vara förbundskapten. Kroatien, eller vad fan är det där? Paraguay. Spela chatt. Nu har du velat prata med mig för det. Jag måste få mer speltid. Du är inte bra nog. Jag önskar dig lycka till i nästa klubb. Åh, jävla vad hårt det. Men det är så det är att spela i AIK, det är hårt. Östersund, men vem är det som är borta nu då? Du måste skämta. Vad fan är det mittback som är borta? Granli. 1-0 vinner vi, Mets gjorde mål. Larsson skada, det vill vi inte ha. Det känns som mina spelare borde vara rätt trötta. Nu möter vi faktiskt Hammarby i kuppen här. I kvartsfinalen, den måste vi fan ha nu. Kom igen nu, ta den här jävla matchen. 3-1 vinner vi mot Bayern. 3-1, underbar vinst. Underbar vinst. Vi är derbykungar ju. Borta mot Elfsborg. Vad fan, är folk trötta eller i truppen? Jävla Goitom, han är ju fan död ju. Titta på grabben. Han är ju död. Röda kort, allting alltså. Rashidi, vad har du gjort för att förtjäna oss? Aj, vi byter ut det här automatiskt. Kom igen nu då, kom igen. Borta mot Elfsborg. Vi har det här. 1-1, nej vi tappar poäng, du måste skämda. Fortsätt då, Benfica. Vi kommer åka ut i Champions League, det är ju redan klart. Vi är i sista matchen, men kan vi ta en poäng hemma mot Benfica då kanske i sista matchen här nu, snälla please. Bahoui in på topp, en jävla poäng då. Ah, 2-0 torsk. Du måste skämta, 0 poäng i Champions League. Och där sjönk ju mitt spel. Eller tränarbetyg till 74. Du måste skämta, jag var uppe på 91. Vad kan jag göra med den här jävla truppen, den är ju värdelös. Ha nu en jävla massa borta här. Och vi får sammanfatta dagens spel. Vi ligger alltså 2 här i tabellen. Men jag får tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ge en like och att subscribe på min kanal. För mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Ha det så bra, tja.